Idag är jag här med Behrouz, min Ingrosso, och jag ska laga en magisk måltid tillsammans med Coca-Cola. Kanadensiska smashburger. Vet du varför de är kanadensiska? Berätta. Du ska få veta. Tja, jag heter Anis Don Mina, och idag, mina damer och herrar, är ingen vanlig dag. För jag, först och främst, jag fyller 25 idag. Nej, 30 menar jag. Jag fyller 30 år gammal, jag är skitgammal. Och jag satt och tänkte, vad ska jag göra på min 30-årsdag? Jo, jag ska bjuda någon som kanske också är väldigt rolig på någonting som den personen tycker om. Vi ska bjuda in en gäst idag, och den här gästen ska få en hamburgare. Det den här gästen inte vet är att jag har aldrig gjort hamburgare i hela mitt liv. Jag vet inte hur man gör, jag har bara sett recept på TikTok. Så jag kommer höfta från helvetet. Men jag tror att jag har det här, och jag tror det kommer bli helt otroligt. Så med det sagt så välkomnar jag. Han är högaktuell just nu med sitt vackra hår. Här kommer han. Buru buru Behrouz Badre. Hej och välkommen Behrouz. Tack så mycket. Hur står det till? Det är fantastiskt. God jul, god jul. God parfym då. Tack. Alltså. Jag fick den av min tjej för att säga present. Otroligt. Uff! Jag måste bara fråga. Ja, jag vet vad är det här som de här... Jag gillar ju hamburgare. Jag vet inte hur hamburgare. Är det här som sådana här program man gör hamburgare sen man fejkar äta en sen man kastar den? Eller får vi äta de här på riktigt? Nej, den här... Det här jag skiter i videon. Videon, det är bara för att jag... För jag ska äta? Ja. Okej, bra. Jag ska göra smashburger till dig. Är det sant? Och är det någonting jag har konsumerat i mina dagar då, det är smashburgers. Det ser inte ut så här om du inte har svart bälte och äter en hamburgare för mycket. Men det vi har att jobba med, det är en kniv, det är salt, virgin olive oil, vitlökspulver, tomater, lök. Jag vet att du gillar lök. Mm. Därför du ska alla få rå lök. Alla iranier gillar lök. Rå lök, ja, absolut. Vi har köttfärs som vi ska göra till hamburgareza. Umami dressing, cheddar och frisco bröd, yani, som vi ska göra lite smörstek. Alltså. Så, det första vi ska göra, vi ska hacka lite grönsaker. Men nu, vi kan ta tillfället i akt och lära känna dig lite, Behrouz Badre. Ja, en fråga. Jag kommer stå här vid sidan av och titta på det. Ja, och vi pratar. Och beundra liksom min existens. Okay. Det är lite så mycket bättre fast mat. Så mycket sämre. Så mycket sämre. Okej, okay. Vad vill du veta med mitt hjärta? Nej, men så här, om du ska gå hemifrån klockan 12, när måste du vakna för att hinna med alla de här dumheterna? Alltså, jag behöver inte gå upp, alltså, nu går jag upp, det är inte så att jag går upp 11 bara för att jag ska iväg 12, men jag går upp en timme innan jag ska vara där jag ska vara. Så går du upp 11? Precis, det beror på om det är sommartid eller vintertid. Nej, men jag går upp, blöter håret, sen kammar jag det där jag ska ligga, sen tar jag på mig min morgonrock. Tar du på dig morgonrock varje morgon? Ja. Du har riktig morgonrock varje morgon. Ja, sådana... Det är riktig persiska Hugh Hefner. Ja, exakt. Exakt sådär. Den är marinblå, du vet, med någon broderad logga. Seglarlogga. Ja, men exakt. Och sen, det är typ Newport eller någonting. Sen jag går upp, jag går till min kaffemaskin, startar den. Jag kammar håret där jag ligger, för när jag kammar det, håret blir blött. Då jag kan inte lägga in min saltvattenspray. Så du måste torka lite. Ja. Och under tiden jag tar en kaffe, jag kollar igenom nyheterna, jag kollar min mail hit och dit. Och sen när det är dags, jag fixar mitt, jag tar på mina kläder. Och sen så sprayar jag mitt hår, kammar till där den ska vara och sen går det ut. Okej. Okay. Borstar tänderna, tandtråd, mun själv och sen drar. Alltså jag tror att det är många som ändå, de har ju sett dig briljera här på den här YouTube-kanalen. Äsch, men det är, den här gamla trasan. Men det är många som undrar liksom, vem är den här iranien? Ja. Är det inte bättre att de inte vet? I mindre ni vet, i bättre är det. Det är bara något mysterium. Alltså så här, jag behöver känna så här att jag har en kalender som är full, jag behöver ha grejer som kommer fram och grejer ser fram emot. Alltså jag blir slö annars. Ja. Vad ser du fram emot då? Alltså nu ser jag fram emot mycket sommar. För att dels har vi jävligt mycket roliga grejer som vi ska göra. Alltså vi ska ju åka på diverse, vet du det? Vad jag frågar, vet du vad du gör? Ja. Jag vet, alltså, det här är mycket större än den där. Ja, jag vet. Du vill inte göra alltså, att den är likadan. Jag är OCD. Det här, jag vill ta en bit av den och lägga den där, men du kanske inte blir. Det här var bättre kombo, eller? Ja. Men vad händer med dina hockeydrömmar? Alltså för de som inte vet, bara. Jag gick hockeygymnasiet. Ja, det här är det oseriösaste jag har hört i mitt liv. Vi kom, nu är det punkt. Ja, jag sa till mina föräldrar att det var, vet du, folktandvårdenlinjen. Men, det var kostnadsskydd. Nej, men alltså, jag var ju ändå jävligt såhär, jag höll på mycket med idrott, med fotboll, hockey. Men du har typ varit så, hockeytränare? Nej, fotbollstränare. Fotbollstränare, för Ekerö FF? Nej, du menar så, jag har varit ordförande, jag startade en förening. Som hade 15 år. Det är så jävla sjukt. Tillsammans med vän. Men fan har haft en förening? Alltså en fotbollsförening, hockeyförening, fotboll. Fotbollsförening. Vi kämpade, gnussade på bra. Jag och en vän som heter Johan. Vi startade när jag var typ 17. Han var 19. Och sen körde vi det tills... Ja, vi körde det 15 år framåt liksom. Känns det här bra för dig? Perfekt. Okej, okay, då har vi det ur världen. Ja. Men jag har en ny fråga bara. Ja, berätta. Alltså när du beställer mat, för vi har beställt mycket mat upp. Ja, vad tycker du är smidigare? Det finns ingen omständigare människa än Behrouz Badre när det kommer till... Du kan aldrig beställa så här, jag tar plankstek.
Tack. Jo, det kan, jag kan Kanja. Du gör ju alltid, du ska alltid ha någon. Ja, men jag kan säga så här, jag vill ha en plankstek. Kan du lägga på en skiva av den där? Eller har du den här såsen istället för den? Jag tycker så här, bara är vi bara en gång. Man ska unna sig, brorsan. Alltså, du får ju alltid igenom dina... Liksom... Jag vet. Det värsta som kan hända är att de säger nej. Och ja, då kommer frågan. Alltså, men... vad händer när du inte får igenom din vilja? Med tanke på att du är väldigt envis. Ja, så... Vad händer då? Ja. Alltså, jag har ju aldrig varit med att du inte får som du vill. Nej, alltså... För att jag viker ju mig alltid, för att du är en ihärdig jävel. Men vad händer liksom den dagen... Behrus Badre inte får det. Nej, men alltså, det beror på vad det är för någonting. Är det något rimligt, då är det bara att hacka i sig och gå vidare. Men jag tycker att man ska liksom inte... Nej, man ska ju välja sina strider såklart. Du ska inte vara bångstyrd och en jävla gnu som är jobbig att göra med. Men är det grejer som du brinner för, då finns det ingen anledning att ge upp på första taget. Vad brinner du för då? Alltså, jag brinner för att njuta och ha nice. Vad det nu innebär. Jag, alltså, jag gillar ändå så här... Är det lagligt att du gillar att göra eller? Jag gillar att njuta och det ska vara nice! Det beror på alltså. Jag gillar ju att ha det så som jag vill ha det, förstår du? Ja, men det är rimligt tycker jag. Jag gillar att ha det ordning och reda. Okej, men om vi hade bott ihop. Mm. Okej, om du föreställer dig, du och jag. Ja, då hade jag fixat ett rum som du fick hänga i. Och där får du vara och stöka och göra vad du vill. Nej, okej, men säg vi bor hemma hos dig. Ja. I det lägenhet, vi blir sambos du och jag. Ja. Du kommer hem, du har haft en lång dag. Mm. Folk har pippat ditt huvud på jobbet. Mm. Med dina studentevenemang. Mm. Och folk har liksom inte betalat fakturer. Mm. Och de har ångrat sig. Och mm. de har klagomål. Och ingenting är som det ska vara. Och så kommer du hem. Och så har jag kastat min jacka på golvet. Och tagit av mina skor och inte ställt upp dem på skohyllan. Mm. Vad händer då? Det finns en chans att jag bara hade ställt ordning dem själv. För att jag inte hade pallat. Eller jag hade gjort det ganska många gånger. Tills... Alltså jag vet när vi har varit utomlands ihop. Och det är som tandfen dyker upp. Och helt plötsligt, allt jag har skräpat ner, det är borta. Är det inte nice att ha städat då? Är det inte nice känsla? Jo, men ibland man orkar bara inte. Jag tycker det är viktigt att ha ordning och reda. Du gillar ordning och reda. Oh, jävlar. Mm. Varså, oroa dig inte. Jag är proff. Jag är professionell. Men en fråga, ska du inte skära lite tjockare bitar eller? Ja, jag trodde du gillar tunt. Nej, jag vill ha tjocka bitar. Jaha, jag försökte skära så tunt det bara går så man ska se igenom dem. Ja, det luktar alltså. Jag vill lite tuggmotstånd. Kom själv. Det är så bättre. Ja, vad är det för tjockt? Det ser ut som en äppelklyfta. Kan du skära så här rakt och så att den blir tjock och fin? Jag ska bara banta ner lite. Kolla nu. Där är det bra. Ja, den är okej. Det ser bra ut. Jag måste säga ändå så här. För mig är det viktigt att det är lite ordning och reda hemma. Men jag tycker ändå så här... Alltså, är det någonsin smutsigt hemma hos dig? Nej, är det någonsin där du bara, jag skiter i och städer då? Pippa alla. Nej, jag säger i samma fall, pippa alla och sen städer jag. Nej, men alltså, grejen är så här, när jag har jobbat mycket, eller jag har haft en hård dag, jag tycker det är som terapi, och typ så här, blommorna lite, det är något gult blad, jag tar loss, jag gör fint i jorden, jag vattnar den, och sen jag vet att den mår bra. Det är terapi för mig. Det är inte så här bestraffning. Vad kan du få terapi av? Jobba. Ja, för mig är det samma sak, eller om jag städar. Då är jag inne i min värld, jag zonar ut. Ja. Som du gör nu. Som jag gör nu. Okej, vad drömmer du om då? Jag drömmer bara om att hamna till som det är nöjd. Där jag inte behöver ha så mycket mer, där jag inte behöver jaga så mycket mer, där jag kan dra i handbromsen. Men tror du kommer bli nöjd då? Alltså, jag vet inte. Jag har ju sprungit i hela mitt liv. Ja. Men samtidigt har jag blivit jävligt medveten senaste åren på att stanna upp, fundera, tänka på vad som är viktigt, vad som är lycklig. Okej, men nu måste jag smasha hamburgresa. Ja. Men vad skrämmer du? Har du något stänkskydd för oss gäster eller? Det är every man for himself. Nu jävlar kör vi. Så, fräs på. Det är som att jag aldrig har gjort något annat. Jag svär att jag skulle kunna öppna Arnes champagnesa. Är det lövbiff där eller? Det är pannbiff eller? Mannenbergare. Men vad fan, alltså jag vet inte, vad skrämmer mig? Alltså, man finns det någonting som du säger, det här är jag fan rädd för? Alltså ja, typ, fan ja, vet jag, skaffa barn. Liksom. Nej, men jag är rädd för att bli allvarligt sjuk eller att jag ska typ så här skada mig, inte kunna röra mig fritt och såna här saker. Det är det som skrämmer mig. Nu det blir fransens det här. Ja, det är Michelin restaurang. Jag har ingen aning om vad vi håller på med, men jag tror att det här kan sluta. Jag har aldrig ätit så här. Känns som att det kommer börja brinna där. Ja, känns som att det kommer finnas spår av den här keramiken i början. Ja, nu du ska få upp den bara. Absolut. Jag bara känner hur det skvätter olja överallt. Hur fan ska jag få upp den då? Bro, det var kul att komma, men vi ses imorgon då. Ja, ha det bra. Bro, jag sätter aldrig mig igen. Ja, det är ju hjärtformade burgare. Alla jävla staden. Det är en kärleksburgare. Vet du vad jag kan rekommendera? Hamburgarepress. Ja, kostar typ 150 spänn. Du lägger den så här, sen du lägger in den. Det blir perfekt runda burgare. Eller så kan du göra så här. Då burgarna, de ser ut som Kanadas landsmärke. North America. Men hade du inte beställt en kanadensare utav er? Jo, absolut. En kanadensare. Jag var en kanadensare, tack. Hej, jag måste säga att det här...
den här osten smälter ju riktigt fint alltså. Bro, det är keramiklösning. Nu det blir boil. Vad har du ätit? Vad heter det? Kokosburgare? Stuvade hamburgare. Är det någon som skulle få för sig att göra stuvade hamburgare, då är det jag. En grej bara, är det dubbelburgare vi kör? Alltså på varandra? Ja, jag tänkte det, eller? Då är du beredd? Undrar vilken kontinent det är den här gången? Det är det som är grejen med min restaurang här. Är det som man brukar säga fratis fratus? Jag och Berre var på en restaurang en gång och han var värsta araber han jobbade där. Han var så jävla gullig. Och han hade lite friterad kyckling och sånt. Jag bara, jag vill ha kyckling. Han bara, vill du fratata eller fratus? Alltså jag har aldrig garvat så mycket i hela fratis fratus. Fratata eller fratus. Så om vi dör tillsammans också, det är ändå snällt. Alltså jag hade broder lite. Men det är Kevin som äter först, vi kollar vad som händer med honom. Om hans ögon börjar rycka och grejer. Då vet vi. Ja, men det var din livshistoria, hockeygymnasiet. Hade du bra betyg i skolan? Nej, jag var fan dålig. Eller, jag var inte dålig i skolan, men jag brydde mig inte om skolan. Alltså när jag var ung, jag var stökig på det sättet. Jag kan inte tänka mig dig vara stökig. Vadå, mobbar du på? Nej, inte så, men jag var så här, jag var härjig. Jag pratade på lektionerna, lärarna blev galna på mig. Jag kan tänka mig att du pratade på mig. Jag hade inte gjort läxorna och jag fuskade på prov och grejer. Men alltså, jag var ung och vilse, ung och dum. Men skolan för mig, det var... Det är inte för alla. Det var inte för mig alltså. Nej. Man fick höra så här, sköter du inte skolan, du kommer bli skräck. Ja. Men sen när jag började inse att jag jobbade och började tjäna pengar, då fick jag en helt annan livslust alltså. Man vill ju ändå så här, när du fixar någon egen lägenhet, du köper någonting, alltså det är ju så här, du får en helt annan frihet i det liksom. Jag flyttade hemifrån när jag var typ 19 också, så 19. Det var ganska tidigt. Vart flyttade du då? Bromma. Hur länge bodde du där? Jag bodde i den lägenheten i 5 år och sen så bodde jag en annan lägenhet i Bromma i 5 år och sen en annan lägenhet i Bromma i typ 2 år. Är du Bromma kille? Men Ekerö, det är ett första, närmsta anhalt från Ekerö, det är Bromma. Alltså du är ju ambassadör för Ekerö. Det känns som att innan du dör så kommer du bosätta dig på Ekerö. Ja, jag hoppas att jag får nyckeln till staden. Men det känns som att du skulle kunna köpa hus på Ekerö när du får barn, typ. Ja. Jag reagerade ju på när vi hade Tamba i Klara i podden. Ja. Hur du var väldigt nyfiken på hur hon blir när hon är gravid. Du bara, du dödat din man med stekpanna. Bro, det gäller att take notes. Ja. Eller tänk dig en liten Berra. Det hade varit helt sjukt. Jag kan bara tänka mig, han är så här lång. Plus minus. Han har skön backslick. Off. Men jag tänker så här, vill man inte typ hellre ha en dotter? Om du får välja, hade du velat ha en dotter? Alltså jag tycker döttrar är så jävla mysiga. Ja. Men förstår du? Men du vet vad de säger, män gör män. Perfekt. Ja, jag vet. Men jag kan göra båda. Jag tar en av varje. Men alltså, jag, om jag inte får en dotter någon gång, då kommer jag bli riktigt ledsen. Jag vill ju att mina barn i alla fall ska ha syskon. Ja. Alltså ett syskon. Men det vore tråkigt med två killar. Jag vill ha en dotter alltså. Fan, det hade varit nice. Jag vill säga att hon ska bli pappas flicka. Jag ska ta hand om henne. Ja. Jag ska köra henne till träningar och ge. Alltså fördelen är ju om du får en dotter, eller om du bara får söner. Det är att du inte behöver oroa dig på samma sätt. Ja, du menar så? Ja, att hon ska komma hem med typ Kevin. Nej, bro. Om de kommer hem med killar och grejer, jag kommer sova i samma säng. Jag kommer sova emellan. Det är helt okej för mig. Ja, det är bra. Jag kan ta de här då. Du gillar dem inte såhär smörstekta eller? Vad sa du? Gillar du inte dem? Olivdränkta. Det är extra virgin. Bro, det är olivdoppade hamburgarebröd. Vad trevligt att du bjöd in lite där. Varsågod. Finns det någon baktanke med det här eller är det bara helt frivilliga det här? Du kommer debiteras på vägen ut. Okej, nu måste jag bara sammansätta de här hamburgarna. Får jag se hur du gör din? Jag tar lite lök. 3 sköna sådär. Jag tar lite tomatoes. Sen jag tar min smash burger. Så. Och sen så. Bro, det här är värsta hamburgaren alltså. Jag ska inte ljuga. Åh, den blev riktigt fint rostad. Lyssna. Men bro, gör den snygg borsan nu. Du kladdar ner hela skiten. Det här är någonting jag kan få epilepsi av. Det är det här som kommer göra att vi kommer göra slut. Bara vad du pajade allting. Har du papper eller? Vad ska du torka ner hamburgaren? Man äter med ögonen, brorsan. Vart vill du ha din lök? Vänta. Kolla här, jag bjuder hit här. Lyssna, jag har ju kollat på undersökningar. Ja. De här undersökningarna säger att 8 av 10, de säger att mat är godare att äta med Coca-Cola Zero. Mm. Vad man behöver för en fantastisk måltid, det är en hamburgare, en Behrouz Badre och en iskall, skön Coca-Cola Zero-flaska. Vad tar man om man inte har en Behrouz Badre? Då kan du få förklara det. Då man tar närmsta vän. Det närmsta du kan komma med Behrouz Badre. Känner du kanske någon iranier, eller någon som gick en hockeygymnasie, skönt hår, 1,70. Då är det perfekt. Jag gillar ändå hur din teknik hur häller upp. Det känns inte ergonomiskt. Det känns som att du får problem av att hälla upp. Jag frågar, nu när vi ska äta det här fräscht, ska vi inte plocka undan?
lite sådär. Absolut inte. Okay. Det är sådana här grejer som kan jag också störa mig. Som vi kommer separera. Vi ska äta vår kött, åtminstone ta bort skiten. Ja. Okej, okay, ja. Skål. Åh, fan. Får vi äta nu eller? Ja, varsågod. Ska vi äta on cam som det heter? Ja. Har du förkläde? Nej. Jag vet inte vad jag kan konstatera. När allting så här är tillsammans, då alla hamburgare smakar samma sak. Va? Vad sa du? Alla hamburgare smakar samma sak. Nej brorsan, man kan tolka hamburgare på 30 000 olika sätt. Jag känner umamin tränger in i smaklökarna. Sen det här brödvända, vad säger man? Det här brödet som har vänt i stekpannan som har fått en kyss här och där. Och det, smörstekna. Jag tror jag äter Island och Kanada faktiskt. Mm. Det är så jag känner av konsistens. Ja men ska vara ärlig, jag hade velat haft lite... Ketchup. Ja, ketchup och senap typ. Kanske lite salladsbit. Det är också första hamburgare jag äter som 30-årig. Det är sjukt. Hur känns det? Bra. Har du börjat med omega 3? Jag blir fort i lederna. Men jag kan säga så här. Om man äter såna hamburgare, då kommer inte, jag kommer inte hinna till 40. Det är med extra virgin olive oil. Jag har en fråga. Mm. Den här bassängen jag har där nere i tallriken. Ja. Som droppar för mig hamburgare. Ja. Är det extra virgin olja som droppar eller? Det är all smak. Du kände inte, jag skulle tagit kanske hälften. Hälften av oljan, innan du friterade på. Samma frottis från dusch. Den är stekt, den är friterad och den är kokt. Vad vill du ha? Det är tre Michelin star experience. 3-1. Det är som mitt shampoo. Jag kan diska mer än göra rent bilen och tvätta mitt hår. Men det var god. Otroligt. Är du så som äter hamburgare med kringlar? Nej, men jag har hamburgarefickor. Har du provision på de här hamburgarefickorna? Testar du också upp i bara 20 när du köper dem? Jag ska bara göra mig ren. Jag ska bara gå och duscha. Få bort den här extra virgin oljan från mitt ansikte. Vad händer nu då härnäst? Jag ska försöka leva 10 år till utan att dö. Har du börjat pensionsspara? Nej. Har du öppnat det orange kuvertet eller? Nej, jag menar vart det hamnar riktigt. Jag tror inte jag får orange kuvert. Jag kanske får det digitalt. Ja, jag tror fan att de kanske ändrar det. Alltså det påminner ändå mig om en sak. Vadå? Vi har en överraskning till dig. Okej. En marsipan till min marsipan. Tavallo, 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 det må vara. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva ut i 100:e år. Ett fifare lever till Anis, han lever hip hip. Hurra, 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 hurra! Okej, och innan vi äter den här ska vi bara doppa den i pannan med lite extra virgin olja. Jalla, Anis edition. Jag älskar prinsessor, David. Visste du det? Ja, ah, det är för att du själv är en prinsessa. Ja, oh, säg till dem. Ser du, Anis 30, ajala. Ska man blåsa ut den? Vi får göra vad du vill. Okej. Okay. Åh oh, jävlar, vad är det florsockret? Ja men grattis! Tack! Jävlar, du har skills alltså. Bro. Du har skurit upp sådana här tårtor förut. Jag fyllde 30 många gånger i mitt hemland. Men det är väl där någonstans vi kommer att avrunda denna otroligt intressanta matlagningsvideo. Och vill du också göra kanadensare? Vill du också ha pizzafickor? Nej, vänta, hamburgarefickor. Då bär du en kampanj på... Och Martin att servera. Men det är där vi kommer avrunda dagens video. Bara tack för att du kom och käka lite hamburgare med. Och vill ni också ha en magisk stund, en magisk måltid, glöm inte den viktigaste ingrediensen, Coca-Cola Zero. Ah, jalla.